Hej hej alla på Facebook. Jag tänkte jag skulle testa detta första gången. Ni kan gärna ställa frågor till mig och skriva. Så kommer jag svara muntligt. Eftersom det är enklare att prata än att skriva. Men har ni några frågor så kan ni... Det är ju val nu då, som ni alla vet. Och det är klart att jag vet rätt mycket om Lidköping och kan svara på det mesta. Sen har jag synpunkter givetvis på varför ni ska välja att rösta på Socialdemokraterna och på mig också naturligtvis. Vi gör ju mätningar i Lidköping och medborgarna i kommunen är väldigt nöjda. Vilket jag är glad för, det är därför också orsaken att jag fortsätter det här. Sen blir det ju alltid, alltså jag tycker om ideologi och alltså att man står för grundvärderingar då. Och det tycker jag är det allra viktigaste när man ska välja. Alltså, politik är ingen smörgåsbord där man ska hänga och välja det som är bäst för mig just för stunden. Utan det är ju vad man tror på och vad som bäst bygger samhället. I grunden så är det ju solidaritet, trygghet, rättvisa, jämlikhet, alla människors lika värde och allt det här som styr mitt liv. Och det gör ju att ja, min gärning, jag har jobbat så många år nu så att jag tycker inte jag bevisar vem jag är eller vad jag står för. Utan nej, det gäller att vara en god människa. Och att vara ärlig framförallt i politiken. Jag tycker jag möter väldigt många nu i Lidköping här som de vet inte riktigt hur de ska göra för att störta Socialdemokraterna. Och därför så kör de ju kampanj mot mig, massa skit och även... Ja, felaktig information då. Framförallt kring Hamstaden när jag startas en grupp som är ren felinformation. Det tänkte jag att vi skulle belysa ytterligare då här i olika saker. Men tro inte på den här skräckpropagandan nu, hur dåligt det kommer bli. Eller, vi vill verkligen göra ett område för alla Lidköpingsbor. Vi vill göra Lidköping till den sjöstad som alla har sagt nu i många, många år att vi inte är. Vi vill förbättra miljön, vi vill den dagvatten som kommer från gatorna regnar går ut orenat i Vänern. Likadant med vårt reningsverk, vi vill inte bygga om det enbart för Hamstaden, byggnation, utan även för att vi vill ha bättre kväve- och fosforrening. Vi vill komma åt medicinrester och östrogen, p-piller, inte bra för någon, inte för oss män heller, när det kommer ut i vattnet vill säga. Och ja, vi vill göra mycket där nere, men alltihopa ska ju göras under väldigt lång tid. Så att nu hoppas jag att SVMP vinner det här valet, för då ska det bli statliga bidrag för marksanering. Betalar de 50% så kan vi gå snabbare fram. Annars så får vi bygga ett bostadsområde nu då efter vad vi har råd eller vad det går att genomföra. Och vi vet att vi kan bygga 350-400 bostäder. Direkt utan att det kostar mer att bygga det än på i Råda på ITRD. Så att varför inte göra snyggt där nere nu då? Bad, brygger, fiskemöjligheter, bra rekreation överhuvudtaget. Solen naturligtvis för alla Lidköpingsbor. Vi höjer upp och vattensäkra för framtida översvämningar. Och vi som sagt gör det också miljöprojekt. Va? Så att vi börjar med etapp 1 i byggandet och sen kommer det nog ta 7-8 år innan vi har byggt färdigt i den här första etappen. Och under tiden så hinner ni välja nya partier till nästa val och ni ser hur det går och allt det här. Så att det är verkligen ett framtidsprojekt. Jag tror vi kommer hålla på minst 30 år där nere i den hamnen där och göra om den till en modern stadsdel och handla om stadsutveckling. Så att detta var för mig nu. Vi ses snart igen. Hej hej, Kjell här.